skepp. Vi behöver alltså 100 för att kunna få level 3. Samtidigt så måste vi två till här nere då. Så är 50, så det är 150 totalt. Vilket inte så mycket. Så att det är bara att studsa vidare får vi se. Exiten är där. Då kan vi ta många vägar dit antar jag. Det är fast trashliga vägar verkar det som. Ja, vi ska se. Här ser vi ju ingenting förrän vi är där. Så att den är ju väldigt tråkig att åka till. Vi åker inte. Jaha. Ja, okej då. Inte så sugen på att byta bort mitt bränsle just nu, men ja. Nu kommer de att gå in lite folk till oss någonstans. De är där till och med. Så går jag här nere. Det var en slagg. Tur att han missade. Mig. Yes. I need scrap. 1, 2, 3, 4. Ja, det var klart. Nej. Missil vill jag ha. På dig. Dubbla sköldar, vilket betyder att vi skjuter den först. Och sen har vi intruders där. Det går dåligt. Aj. Ja. Det gick bra. Ja, det gäller att vi behöver reparera oss här snart också. Som man ser också så uppgraderas vad de gör för någonting. Hjälper till då för att uppgradera deras skills. Så Charlie här är ganska bra på att reparera saker. Medan Flembo är lite duktig på att slå saker. Men ändå lite duktig på att reparera saker. Vi får se här om vi kan hitta någon form av stål. Titta, underbart.
kan bli lite småreparerade om inte det är något väldigt spännande och ta. Trevlig kille. Men jag tror vi gör så här. Vi behöver köpa lite mer. Så tror vi säljer den där också. Så, close. Och sen får vi nog uppgradera lite grann också. Nu, nej tack. Jag har en stund kvar så vi kan rycka runt lite till. Får vi se. Ja. Attackera piraten. Piratattacken. Någonting. Få ner skölden först. Sen får vi se. Där gick Medbane åt helvete. Han har ingen sånt, så att Medbane var ganska lugn ändå. Så. Vi kanske till och med hinner åka runt där, får vi se. Vi kanske skulle vänta på skölden så låta upp sig. Ja. Jajamän, det skulle jag gjort. Eller inte attackerat. Ser också killen här behöver bli lite bättre på att ladda vapen. Missiler, 15 skär. Ja, det är bra. Så, folk är skadade. Det blir bra. Låt oss försvinna. Så vi ser om vi kan uppgradera lite till. Så, då har vi tillräckligt mycket för att lägga på en sköldupprätering sen. Då blir vi alltså 60 till. Hoppa till nästa sektor får vi se. Pirate Control. Okej. Okay. Vi börjar på väldigt dåligt bränsle. Usch, usch, usch. Naturligtvis. Ja.
Det brinner i motorrummet. Kom och släck. Och släck. And Charlie. I know you can do it. Hjälp till där framme också. Här försvann alla, allting vad vi hade i raketväg. Där dog grejen här, va? Ja, två raketer. Gött. Scrap också, det är aldrig fel. Och så vi ser Chris. Vi hoppar nog härifrån först innan vi häller upp oss. Åh nej. Vi kommer att dö. Ja. Vi lever än. Vi lever än. Pass på. Distress signal. Okej. Okay. Aj. Tack. Det gjorde ont. Distress is in store. Pass på någon bra nu. Jag får gå ner och reparera oss för. Charlie 2. Men om Charlie 1 ställer sig där, Charlie 2 bor där, och Charlie 1 ställer sig där, titta vad bra det kan bli. Vad fan, hänger ju överallt. Vad trevligt. Hurra. Eller? Okej. Okay. Ja. Ha. Det går för bra. Okej. Okay. Nu har vi ingenting till storen. Ingenting till den storen heller. Men vi har ju... Åh nej. Intruders on board. Bara, kom igen, fortare. Det är fortare. Ja. Charlies! Don't die on me! En till! Ich! Jaha. Två sådana har varit nu. Då får vi sätta dem där. Så alltså, kanske vi har en heavy laser också. Vi har lite bra saker. Fast det där ser inte bra ut. Tacka tre sköldar, tacka tre sköldar. Det har jag. Repairs. Ja, det var kanske lite spännande, men okej. Okay. Peger då. Låt oss gå. Jump to the store. Reparera oss lite grann. Hermes. I am lost. Tech cloning of a backup battery. Salt and shield bypass.
Okej. Jag har inte tid med de där. Oh, den där var trevlig. Chris Marlott. Rockman. 10 plus evasion. Ja, den är trevlig. Fast jag har en tid med det. Reparera mig. Har jag något att sälja? Jag vill inte så bra som backup nu. Vi har inte den där. Så att, nej, det har jag inte. Den kan jag hoppa dit och sen dit och sen dit. Ja, det blir bra. Hoppa runt mig. Repa ship i trombine AI. Hopp. Burst laser. Om vi kan lyckas få dem här ungefär samtidigt så kanske vi kan få in ett skott. Eventuellt. Jag var så. Nej, det gick inte. Ja, ett skott. Inte mer så. Tråkigt. Jaha, ja. Alla skott missar. Träffa. Trevligt. Oh, trevligt. Den satt fint. Sätter vi en dronen också. Så vi var kanske av med den. Yes. Underbart. Det är bra. Vi är en runda till. Oh, goodies. Nej, nu är det dags att dra. Halkar åkte en till också. För sig, men det har gått för bra hittills, så att nu kommer det gå åt helvete. Civila sektorn, den tar. Ja, okej. Distress call, här är jag kram. Kris. 180 har jag inte just nu, men däremot kanske vi bör slänga på lite mer vapensystem. Så. Så lite energi på det. Ska vi bara köra 4 grejer. Brutalt. 5 grejer vore bra. Och behöver nästa 50 plus 75. Yes, jag har hittat en store där naturligtvis. Det var inte riktigt så trevligt. En liten operation kanske. Flackan. Oh, scrap recovery arm. I want you. Scrap, alltid bra med scrap. Jag har ingen missil just nu ändå, så det får gå ändå. Det får gå ändå. Oj, oj. Oj, det var saker överallt.
Syra i. Så vi burstar den där och lasrar den där sen. Större chans det blir något troligtvis. Allt missa. Allt missa. Aj, aj, aj. Mer scrap till mig och en iron bomb. Joho! I am not that happy. I need a store. Jag kan inte åka ner till den. Fuel? Tack. Fuel till mig. I got no fuel. Ja, attackera honom. Har man som missil också. Så var det. Samma sak som förut. Helt enkelt. Antar jag. Same procedure last year. Yes, same procedure every year. Så. Oh. Du får in något fint skott. Ja, ett skott. Tillräckligt dock, men kanske något. Kom igen. Fan vad jag upp till lagren där då. Ja, dörren är stängd. Okej. Dit. Jaha. Those iron bombs. Jag bombar mig. Helst inte alls någonstans. Jag har ju två raketer, det gör jag. Ner saker och ting. Ha. Frågan är om det verkligen var värt 20 scrapped. Scrap. I do not think so. Hoppa igenom till stora lager och köpa bränsle. Mm.
riktigt det jag tänkte mig. Okej. Okay. Så, ge mig allt. Reparera mig så mycket som går. Så. Reparera mig mer. Så. Hoppa tillbaka till exiten. Och start. Nästa sektor.